12:22 from track number 6. If you're going to Helsingborg, we will refer you to take the next train with Öresundstorg towards Göteborg, leaves from track number 6, 12:22. And if you are going to with Öresundstorg to Laholm Västra, the train leaves from track number 6, 12:22. Next stop is Lund. Det här tror jag ska till det här på här. Jag tror jag ska till Kristianstad. Kristianstad. Då har vi blivit spårändrade här på Malmö central. Vi kommer in på spår 1A, vilket innebär att det blir avstängning till vänster i tåget i den här riktningen. Avstängning kommer ske till vänster i tåget här vilket blir. In Malmö, you find the platform on the left hand side. You find the platform.